you've been together for 10 years. Yes. No one really believes that because you're 18 now. So it's you're like this exactly. this tall when you met. When did you start singing together? We were 9 and 10, and we met in elementary school. And it just so happened all of us had the same dream, and we became Destiny's Child. Our name wasn't Destiny's Child back then, but we started practicing and performing all over Houston. And 6 years later, we got our record deal, and then we came out with our first album, and now here we are with The Writings on the Wall. Yeah, mm-hmm. yeah, congratulations. Thank you. What does bugaboo mean? That's not a word, is it? Well, it's a word now, hopefully. it's a word that's, it means someone that's like a friendly stalker. You know how you give someone your number and you don't expect them to call you that much, and every 5 minutes they're calling you, hello, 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 and paging you, so they're bugaboo, they're bugging you. All right, yeah, maybe you can get that in the dictionary, what do you reckon? Everything gonna be all right this morning. Oh yeah. 1360 meter över havet. Now listen to the beat, a beat of the sound, song, a buzzing in my head, head like a bomb down. Listen to the beat of the sound, a buzzing in my head like a bomb down. Do the boogie like one big flood. But don't about the soul, one habit club. I sing my song and I'm a rocker. I'm burning up with a Buddha's fever. Beat, beat, beat of a song, song. You're buzzing in my head, head, head like a bomb dong. 24 växlar, feta hjul, kraftig rom. Lätta växlar uppför, tunga växlar nerför. Ja, 6000 spänn får du en jävligt fin cykel för. Ska du ha en jävligt, jävligt fin, då går den på 10. Och ska du knäcka polarna så går den på 20. Jag tränar för hela kroppen, vet du. Det är armar, det är ben och det är magen och ja, rubbet. Jobbigt. Och så är det precis som att åka skidor. Fast man har hjul. Bästa leden.
Det är ju förbjudet överallt. Nej då, det är ner från Hummen, ner till torget. Bästa tiden är 8 minuter. Det är cyklingen. Till kommer vi snart att få se en expertpanel bedöma nya musikvideor. Panelen kommer att ta reda på huruvida videon svänger eller inte svänger. Stenhård jävla rock'n'roll var inte det där, men Dregen, du kanske tycker att det där svänger ändå? Ja, ja, nej, det gör jag faktiskt inte. Jag tycker att det är väl ganska också så här, det är någon slags så här smygkristet budskap i det där. Jag vet inte, de ser så här otäckt kristna ut, fast de ska vara lite rock så där. Det är helt välvärdigt tycker jag faktiskt. Mm. Här, men tror du att det kommer funka på listorna då? Nej, det tror jag inte. Så där. De skulle nog sjunga på svenska, tror jag det kan funka. Så där. Men jag menar, en sån här låt det skriver ju typ Bryan Adams på fyllan när han sover. Nej, men det är ju riktigt så här, det är inte så "Do you wanna live in my wonderland? Come take my hand." Eller du vet, sån här. Det är, right. Och så, vilket jävla wonderland lever han i egentligen? Jag vet inte. Nej, tryck till! Svänger inte, det är en ganska negativ Dregen ja, idag. Ja, men det är det jag säger. Det är trist och... Ja, det är roligt att ha dig här i alla fall, tycker jag. Såna här bilar tycker jag känns skönt att sitta i, lite säkert och sådär. Oj, oj, oj. Gunnar, vad mysigt i London. Ja, nu ska jag berätta då för alla tittare att jag alltså i London nu med min man på en liten semester. Och ja, tyvärr så har jag faktiskt varit tvungen då. Jag började med att tona och färga håret här i London. Men då hade inte min toning och inte min färg. Så... Han kör på fel sida. Han kör på vänster sida med min Gunnar. Oh my god, vi går till... Ja, okej. Okay. Ja, det är det. Vi kan lite Piccadilly Circus, jag ser ju ingenting. Åh, typiskt engelska, de har byggt in statyn alltså. Gunnar, du är med. Nej, nej! Vad nog!
Gunnar, sluta filma!古びた建物の内部に一歩入ればそこはまるで異空間。おしゃれな雰囲気が漂うこのスタジオで村田君が出会ったのは。Oh, sorry. My name is Murata. Oh, hello. I'm Tore. トーレ、スウェーデンのタンバリンスタジオにいるトーレさんといえば。トーレって誰？Den mystiske japanen som huserat efter varje musikmagasinet i höst heter Murata.Han är till vardags programledare för det japanska musik-tv-programmet Musica Bazaar. Och han är så fascinerad av det svenska musiklivet att han en dag bestämde sig för att åka till Sverige och ta reda på mer. Han åkte då till Malmö där alla hans favoritband kommer ifrån. Han hann under sin vistelse bland annat hälsa på hos Nöjesguiden, Sveriges Radio, P3 och ett par andra ställen. Till exempel Kockumskranen, vad han nu skulle där göra. Men det som kanske gjorde mest och störst inverkan på Murata var när han fick gå på kulturbolaget i Malmö och se på Bob Hund. Vad han fick se, det var det här. I och med Bob Hund och live när starta. ノリの効いたサウンドとライブパフォーマンスで定評のある彼だ。メンバーの中心は何といってもカリスマ的人気を誇るリードボーカルのこの人。ハードな音楽とは裏腹にボーカルの彼は非常に生真面目。その真面目さもどこか間抜けで、高さ5メートルのステージから落っこって両方の手足を骨折したっていうから半端じゃありません。村田君もすごく気に入ってたし、彼らの日本上陸もそう遠い話じゃないかもしれませんよ。Låten heter Halka, här är Kräm.
Alla biografer har en städskrubb. Dörren är alltid obevakad och just därför kan den bli din inkörsport till en gratis bioföreställning. Ta på dig en gammal t-shirt med städbolagets logga, ett par slämmiga städvantar och beväpna dig med en hink och en golvmopp. Det är viktigt att du hälsar på övriga anställda på ett ganska nonchalant sätt. Agera med städarens självklara rätt att passera bevakade dörrar. Filmen är slut och... Ja, de har gått allihopa. De har inte varit här och städat, va? Nej, inte än. Nej, då gör jag det. Ja, bra, tack. Väl inne så inväntar du bara nästa visning av filmen. Plankningen är det självklara valet för dig som gillar fasadklättring och som hittar in i biosalongen via biografens alla vindlingar och gångar. Säker på att du verkligen hittar via husets alla vindlingar och gångar. Thank you.
ein Sturm kommt auf und es wird Nacht. Wo willst du hin? So ganz allein treibst du davon. Wer hält deine Hand, wenn es dich nach unten zieht?